När du kopierar quiz mellan kurser så följer inte frågebankerna med. Och de kan du ju vilja ha för att till exempel kunna göra nya quiz baserat på de frågor du har kopierat. Lösningen är att exportera och importera quizet. Och det ska jag visa. Men jag tar och börjar med att kasta bort det här quizet, för det hade jag faktiskt ingen nytta av, för jag ville ha in frågebanken. Första steget är att gå till en kurs där quizet finns. Och i den kursen rulla allra längst ner och välj inställningar och exportera. Och sen väljer du att det är ett quiz du vill exportera. Och jag vill inte ha alla quiz, för det fanns ju jättemånga här. Utan jag bockar för precis det som jag vill ha. Spindlar är det jag vill ha. Och så klickar jag på skapa export. Nu börjar Canvas jobba och det kan ta en liten stund. Men det här gick rätt snabbt. Och jag ser här att jag har fått en ny export. Och det jag behöver göra nu är att högerklicka och välja att jag vill spara. Spara länk som. För att ladda hem den här filen. Om jag vill kan jag skriva ett nytt namn här. Det spelar faktiskt ingen roll. Det viktiga är att det ska vara en zip-fil. Så sparar jag den zip-filen. Och sen går jag tillbaka till den kursen där jag vill ha quizet och där jag vill ha frågebanken. Och här går jag också allra längst ner till inställningar. Och så väljer jag att jag vill importera kursinnehåll. Och nu är det viktigt att jag väljer att det är just typen QTI-zip-fil jag vill importera. Alltså inte den gamla vanliga kopiera en Canvas-kurs, utan jag vill ha en QTI-zip-fil, för det var det jag exporterade från den förra kursen. Och så klickar jag för att leta upp den filen som jag alldeles nyss exporterade. Det var den. Om jag har en specifik frågebank som jag vill ha in dig så kan jag faktiskt välja det här. Men jag låter Canvas välja själv, så jag väljer bara importera. Och den var köad en liten stund, men nu är den färdig, så då kan jag ta och gå tillbaka till quiz. Och nu har jag återigen fått in det här quizet. Och om jag nu går och tittar på hantera frågebanker, så har jag även fått in en frågebank med alla frågorna som fanns i quizet. Och då blir jag väldigt glad och nöjd.